Hej, mitt namn är Desiree Björk och jag är gruppledare för Ö-partiet sedan 2014. Vi under sista året i mandatperioden så avgick hälften utav de gamla styrelsemedlemmarna och som var med och startade partiet 2006. Den klick som var kvar som ansåg att vi hade ett ansvar gentemot våra kommunmedborgare fick på oss tid på sig fram till årsmötet som var i februari 2014 att få till nya medlemmar, vilket vi också lyckades med. Det blev ett högt tempo med mycket att ta tag i. Nytt partiprogram, ny hemsida, nya bilder och budskap till våra affischer. Kontakt med lokaltidningarna. För arbete med layout hade vi hjälp av en konsult likt det som Bollnäspartiet har haft och vi bildade en arbetsgrupp på 6-8 personer. Vi bjöd även in våra medlemmar under våren för brainstorming med hjälp av konsulten Fredrik Ahlqvist där tips och idéer fick sprudla inför valet. Dagen avslutades med en god middag. Det som vi anser vara de bästa och mest framgångsrika är våra affischer med foton från olika platser inom Ekerö och även bilder i vårt partiprogram. Att vi för första gången åkte runt i vår kommun med vår gula husvagn för att möta kommunmedborgare och ha en dialog på deras hemmaplan. Vi hade vår valstuga öppen från morgon till kväll. Vi hade också en anslagstavla med alla våra lagda motioner. Vi gjorde också en fågelholk med ett rött ö på med tillhörande text med tanke på bristen av hyresbostäder. Vi målade upp 3 trädgårdsstolar i rött och blått för placering utanför valstugan. Detta för att visa att vi jobbar för det som är bra för Ekerö oavsett om du kommer från höger eller vänster. Vi har som vårt signum en naturlig storlek av en gul älg med texten Välj ö uppsatt på en strategisk plats. Platsen fick en av våra valarbetare sitta och vakta inför uppsättningen då platsen är eftertraktad. Vi fick väldigt mycket beröm av de övriga partierna för våra affischer lokalt för hela Ekerö och det visade sig i slutet av valveckan att de övriga partierna trodde att vi skulle bli det nya oppositionspartiet för det tyckte vi också gjort en bra valrörelse. De och vi blev därför mycket förvånade av att vi tappade ett mandat. Nu tar vi nya tag inför valet 2018.